Hej och välkommen till adventskalendern lördag den 19 december. Jag tycker inte om folk som kommer för sent. Har man bestämt den till... Jaha, nu förlåt. Kommer du. Sorry. Det är ofint att komma sent. Jag vet. Ibland går man fel. Jag vet. Ja. Du, de här vise männen. Ja. Visst gick de också fel? Snacka om det. Ja. Hur kunde det komma sig att de gick fel? Va? Ja, men... Alltså de var ju väldigt sådär lärda och kloka och de var ju stjärntydare och de kunde följa stjärnorna och sådär. Och så kom ju den här jättestjärnan, vet du. Just det. Ja. Och då började de gå mot den. Ja. Men sen så hade de ju fått höra att det skulle födas en prins. Just det. Så att då tänkte de väl så här: prins, det måste ju födas i ett palats, eller hur? Ja, eller ett slott, ja precis. Ja, visst. Så att de liksom vek av lite där. Alltså ja. Även om stjärnan så tänkte jag, men den lyser kanske så. Så de vek av lite och kom ju till Herodes som var kung. Just det. Och skulle liksom, grattis till den nya då vart väl Herodes jätteglad? Nej, inte riktigt glad. Nej. Han var ju lite rädd för eller mycket rädd för konkurrens. Ja, ja. Så på grund av att de liksom gick vilse. Ja. Eller inte litade på stjärnan. Nej. Så kom de ju fel. Så sen tog det liksom flera veckor för dem att komma rätt. Just det. För att Jesusbarnet föddes ju på julen. Precis. Och de kom väl inte förrän på 13 dagen eller något sånt där. Exakt. Så de var lite vilse. De litade inte helt enkelt på stjärnan där. Nej. Och det var ju deras GPS kan man ju säga. Ja, det var det ju faktiskt. Ja. Men du, vi har faktiskt ett klipp idag som handlar om de vise männen. Spännande. Ska vi inte titta på det nu då? Absolut, bara kör. Vet ni vad? Vi ska gå och titta på ett barn. Och det är inte vilket barn som helst. Och det känns spirig i magen. Hur ska han skulle kunna se ut? Vad tror du? Jag tror han lik mig. Faktiskt. Vi får se. Ja. Faktiskt, jag är jättenervös. Eftersom han är så liten och sen skulle han vara kung. Ett litet barn som är kung. Det ska vi få se. Det blir spännande. Där borta finns det. Låt oss gå. Vilket fantastiskt barn! Ja, jag tycker han är lik mig. Det tycker jag. Ja, men jag skulle ändå säga att han är mer lik mig faktiskt. Vad säger du, Kasper? Vänta. Jag tycker han är lik mig. Men låt se att han är lik alla oss. Okej då. Ja. Jag tror jag ska ge presenterna. Är det där som ger presenterna? Ja, men det tycker jag. Jag kommer med rökelse. Och Baltasar, vad kommer du med? Jag kommer med Mira. Och vad kommer du med? Jag har guld. Oj, mycket guld har jag fått. Jag tycker det var fantastiskt att vara med. Av oss alla gör så fina presenter till ett så fantastiskt barn. Det var bra gjort.
Vad roligt, det där var ju våra arbetskamrater, ja. Kollegor. Det är underbart. Alla är med. Alla får vara med. Alla får vara med. Hela tiden. Mm. Jaha, du, vad hade de med sig för gåvor? Du menar till Jesusbarnet? Ja. Ja. Ja, det var står skrivet om tre saker. Ja. Guld. Ja, det vet jag vad det är. Ja. Rökelse. Ja, det är sånt som, ja. Precis. Mm. Och någonting som heter myrra. Myrra? Ja. Ja, det är jag. Nej. Vet inte vad det är. Vet du det? Ja, jag har googlat här också. Jaha. Ja. Myrra är en slags kåda som kommer ut ett speciellt träd som växer i Somalia mest. Och av den här kådan så kan man liksom göra små kulor liksom som man sen lägger i olika oljor. Mm. Så man kan smörja in sig och så luktar det jättegott. Och så. Men vad fint att de hade sånt förr i tiden då. Ja, vet du vad? Mm. Jag tror att det finns nu också i väldigt fina massageoljor. Myrra som en ingrediens i massageolja. Oj. Och det var väldigt dyrbara gåvor de hade med sig till Jesusbarnet. För det var ju en prins. Ja, i vilket fall som helst var det väldigt trevligt att se. Jag tänkte fråga dig en annan sak. Mm. Vet du vad det är för dag imorgon? Jag tror att det är... Det är det. Fjärde. Ja. Mm. Det närmar sig jul. Ja. Ja. Det är lite magiskt när man får tända fjärde ljuset tycker jag. Precis. Så då är ni med imorgon, eller hur? Bra. Bra. Hej då. Hej då.